parti har sedan i våras ett eget partidistrikt i länet med flera lokalföreningar och planerar att ställa upp i kommunvalet nästa år. Vilka kommuner går vi inte ut med än på grund av att vi ska se vilka som ska ställa upp och så. Men vi anser att i Värmland så har vi ett stort stöd och vi är väldigt självsäkra på att vi kommer få mandat här. Men hur många medlemmar partiet har, det är också hemligt. Vi går inte ut med medlemsantal på grund av att vi inte vill ha folk som letar reda på. Det är liksom konfidentiellt. Vi försöker hålla det liksom lite. Varför då? Varför? Ja. Nej, men det är på grund av att det har blivit ett sån hetsjakt av nationalister. Så vi försöker hålla allt sånt där. Så inga nummer och sånt kommer ut så inte det blir någon utvärdering på det. Liksom, att någon försöker ta sig illa. Va? Medlemsantal, det har ingenting med det här. Varför filmar du mig? Jo, men du... Jag ställer relevanta frågor. Nej, det är inte relevanta frågor. Du vill fråga om vår politik, vad vi gör. Precis. Vad har det med det är väl jätteintressant om ni siktar på valet här. Vi går inte ut med Om ni siktar på valet här nästa år så är det väl intressant att veta hur många medlemmar ni har. Menar att det är ointressant? Det har inte en enda. Går Socialdemokraterna ut med det? Går Moderaterna ut med det? Nej, det gör de inte. Hur många medlemmar de har, det är ju klart de gör. Det gör de inte. Vi går vidare. Ja. Enligt Expo är Svenskarnas parti ett rent nazistiskt parti. Ja, alltså jag uttalar mig inte om nationalsocialism, för att jag är inte nationalsocialist. Jag är nationalist. Du tar avstånd från nazismen? Jag tar inte avstånd från några ideologier, utan jag förespråkar min ideologi. Och partiets program säger att det är genetik och etnicitet som avgör om man ska få vara svensk. Självklart så ska alla utlandsfödda som inte är europeiskt ursprung ska tillbaka till sina länder. Men de europeerna, får de stanna? Om de delar vårat språk och våran kultur så gör de det. Och vad är det för kultur du tänker på då? Den svenska kulturen. Som består av? Den svenska kulturen. Ja, men det får du precisera. Ja, men snälla du. Ja, svensk kultur, det är ju det som vi svenskar har. Vi har en viss kultur, en viss syn på olika saker. Vi har olika högtider exempelvis. Och jag anser ju att du är uppväxt i Sverige och är svensk, så jag anser att du också har firat dina firanden. Haft den kulturen samma som jag har gjort. Och på vilket sätt så hotar invandringen den kulturen? Den hotas av att vi har ett samhälle, en regering som ger sig på just den svenska och svenskheten. Hur då menar du? Ja, på grund av att den sätts i andra hand.